Okej, nu kör vi, min gåspenne vän. Skiljeteckensången, kom igen, kom igen. Jag skiljetecken, det kan kännas lite skumt. Jag vill förklara några stycken och jag börjar med punkt. Punkten, den avslutar en mening såklart. Jag heter Holger och jag gillar mat. Första bokstaven i meningen ska alltid vara stor. Versaler betyder stora bokstäver, jo. Du skriver en fråga kanske till en intervju. Om du vill veta någons namn, du frågar vad heter du. En fråga, den avslutas med frågetecken. Vad är det som har hänt? Vem gömmer sig i häcken? I frågor finns vanliga frågeord, ja. Till exempel varför, var, när, vem, hur och vad. Punkt och frågetecken har vi tagit nu. Så vidare till utropstecken, visst hör du. Oj, aj vad kul, några utropstecken. Efter utrop, utropstecken, visst kärpen. Jag vill ha en katt, en stark önskan, ja visst. För efter starka önskningar ska utropstecknet sättas sist. Uppmaningar, kom hit, sätt dig, dra. Även hälsningar som hej, där ska utropstecknet vara. Visst är det läckert. När du når din